heter Carita och jag är mamma till Katarina som då är 40 plus. Så att hon har ju bott ganska länge än borta hemifrån. Det närmar sig 20 år. Ja. Jag hade nog alltid varit inställd på att hon skulle flytta till ett boende. Men då när hon flyttade då till sitt första boende, så nu var det ju ett stort steg. Nu var det ju en stor omställning. Främst det att det där, hon är väldigt svårt motoriskt handikappad, är helt beroende av utomstående hjälp. Och när hon bodde hemma så då var ju vi föräldrar väldigt bundna, väldigt fast. Att det var ett förskräckligt arrangerande och ordnande. Om man det där ville gå någonstans. Att det var inte så där bara att säga hej då, nu går jag. Utan det var mycket planerande och funderande. Så sen plötsligt så kunde man börja röra sig. Så det var där som den stora omställningen var. Kraven på vårdpersonalen är ju väldigt höga. Vad liksom anhöriga tycker att vårdarna borde kunna. Och de borde vara stresståliga. De borde vara empatiska. De borde ha goda människorelationer. Och så ska de vara händiga. Och så ska de vara kunniga inom sin bransch. Att finns det sådana människor överhuvudtaget som kan uppfylla alla de här kraven? För att liksom kunna lita på personalen och ha förtroende för dem. Det är då när de liksom engagerar sig. Och framförallt när de visar omtanke. När de liksom tänker på henne som en helt... vad ska jag nu säga, som en helt vanlig människa med egna tankar och åsikter. Nu funderar man ju alltid att hur går det, att hur är det och sånt här. Men under årens lopp sen så har jag nog kommit till den slutsatsen att jag kan ju inte hålla på och gräma mig hela tiden. Att det, man måste nog ändå lita på det där att vårdarna kan sitt jobb. Jag ringer ju väldigt, kan man säga, nästan dagligen. Och om jag får höra att dagen har gått bra, att Katarina har varit nöjd och det har inte varit något krångel och ingenting, så då blir jag ju glad.